Once upon a time, there was a little girl. This wasn't just any little girl. This story is about Emily. Hur har gått och hur tycker du? Har du pratat klart så jag kan starta min vlogg? Ja, jag vet inte vart vi ska nu då. Inte jag heller. God morgon, god morgon. Just nu befinner jag och Mimmi oss. Hon, Mimmi kör, jag sitter bak för att en barn står där. Vi befinner oss i Västerås, för nu har jag lämnat in min bil och ska tona mina rutor. Han som tog emot bilen nu, superduper trevlig, så jag tror det här kommer bli bra. Så det måste bli mycket bättre än mina rails, hoppas jag. Medan bilen är inne så ska vi åka till IKEA, vi ska åka och handla lite och vi ska kolla läget. Helvete, vilken jobbig. Åh, Jesus. Bye. Aggressiv BMW-förare har vi här framför mig. Vi känner så här att klockan är bara 11:30. Det går så fort. Klockan är bara 11:30. Men vi är hungriga så vi ska gå på IKEA och äta jävla köttbullar. Och du då? Köttbullar. Ja. Vi kom mitt i lunchruschen. Jäkla kö. Det här ska bli gott. Jag tog pommes frites istället för potatis. Det är jättelänge sedan jag åt på IKEA. Det ska bli skitgott. Det är så varmt. Nej. Nu är jag proppmätt. Var är du då? Jag är här. Så nu, vi är inne på IKEA och går en sväng nu. För Mimmi skulle ha några lakan till Vincent. Och jag ska kolla om mamma skulle ha en kökskran som jag ska köpa med. Så vi bara går en liten veva här. Den här. Ska du ha den? Jag ska bara ha en sån här. Ja. Vi har kommit fram till kranen som hon ska ha. Det blir den här. Godkänd? Ja. Hylla 17, fack 10. Här, fack 10. Det måste vara kranen här då. Nej. Nej. Fan, det stod ju fack 10. Orkar inte det här. Där, här är den ju. Här, svart. Då går vi och betalar då. Jag ska hitta hårfärg och så behöver jag några underkläder. Oj, vänta, vi går... Var ska vi gå först? Jag vet inte. Det är normal här. Ja. Förra gången vi var här så köpte jag alla hårfärgerna de hade. Så jag måste se om de har fått in mer nu. Jag måste köpa en sån här chai-burk på Espresso House så vi kan äta chai. Äta, säger jag. Dricka chai. Jag är klar, har jag hittat underkläder som ska testas här. Jag måste egentligen ha mer än det här, men vi börjar med det. Du är så kort. Ja, men du är ju långt bort. Du måste ju gå typ 3 meter framför. Vi gick in på Punky Möller och köpte underkläder. Hon som jobbade där var hur trevlig som helst. Alltså hon var superduper trevlig. Hon är ju säljare också så. Ja, ja, men alla säljare är inte trevliga. Nej. Hon var jättetrevlig och ja, jag behövde jättebra där. Jag behövde hjälp och jag sa att jag skulle köpa 3 så att det blev liksom... jag kommer visa er när jag kommer hem. Det var så nice. Skitsnygga. Ja, hon ska ha en så här fashion show för er. Nej, absolut inte. Absolutely not. Men nu ska jag köpa hårfärg. Helvete, det är tomt fortfarande. Katastrofe. Syke tillstånd. Ja, hörni. Vi köpte varsin dricka. Och nu sitter vi här och bara... Vad gör du? Vi väntar. Klockan är lite över 2 och jag tror bilen är klar runt 3 kanske. Ja. För han sa att det skulle ta 3-4 timmar, så den är nog klar snart. Jag med. Vi har varit hemma ett tag nu. Eller hemma, vi är hos Mimmi i Flen. Jag har inte kunnat filma bilen för att det har regnat. Men herregud vad nöjd jag är. Den blev skitbra. Bilen är lite skitig nu då. Men, eller lite skitig. Kolla här, kolla rutorna. Han här var jätteduktig. Vi var på, vad heter firman? Den hette Wrap My Car i Västerås. Jag blev tipsad om den här firman på Instagram. För jag frågade om det var någon som visste om något. Och han som tipsade om det hade lämnat in alla sina bilar där. Och han var jättenöjd. Och det förstår jag. För att bilen blev skitbra. Jag tog den mörkaste. Han hade en karta på vilken nyans man ville ha. Jag tog den mörkaste för jag tycker det är snyggast. Det gick väldigt fort. Han var supertrevlig. Sen när jag skulle hämta bilen så säger han: "Du, din foliering, den blev inte så bra." Nej, den blev inte så bra. Det har han helt rätt i. Så nu har jag pratat med honom och nu ska han fixa min foliering. Han kommer att ta av den och göra om det. Gör om. Gör rätt. Jag vet inte när då, för jag ska ju till Norge och jobba. Nu har jag inte någon semester kvar. Men jag skulle höra av mig när jag var tillbaka i Sverige igen, så kommer han att fixa min foliering. Så det här kommer att bli bra. Jag rekommenderar verkligen
dem. Frapp mig kvar i Västerås. Glöm inte det. Har du hittat min plånbok du? Har du? Ska du ut på shopping? Ja. Hej då. Nej, han tar mina pengar och springer. Nu har vi beställt pizza här. Du har beställt något konstigt. Köttfärssås. Ja, köttfärssås. Det är milanese. Det är gott. Jag beställde något med några räkor och Mimi beställde något med ananas och Hawaii. Nej, vad händer nu? Någon har lagt en lök där. En lök på Ville Vajr. Vincent, sluta kasta lök på andras pizzor. Det är inte schysst. Så nu ska vi äta lite och sen ska vi se vad jag köpte idag. Nu då, ska vi se vad jag köpte idag då. Då blev det ju det här då. Mimmi tycker jag är skittöntig, men jag köpte Batman-trosor. Batman. Vad säger han? Det var ju skitcoola. Och så köpte jag... Ja, de var väldigt fina. Musse Pig. Musse Pig. Och... De var tråkiga. Och sen bara... Jag smälter in i köket. Ja. Och sen bara, oj, de här såg ju jättestora ut. Men ja. Men det... Svarta trosor. Sovtrosor kanske. Några trosor. Det är såhär svarta... Åh, vad små. De går inte ens till kanten på mig. De är jättestora. Till er som undrar om ni har ett vitt linne. Eller en vit t-shirt. Den här färgen är perfekt att ha under. För det lyser inte igenom då. Det där var ju det jag köpte först, det där skitet. Men sen så fick jag ju hjälp på supertrevliga hunkyboller. Hon var som hon som jobbar där, jag älskar henne. Jag måste kasta alla mina BH:ar, jag får hängtuttar av mina gamla BH:ar. Så då köpte jag... Men i alla fall, jag brukar aldrig visa mina underkläder i bloggen. Men det här är såna underkläder man ska visa för att det är fint. En svart. Och jag har en mörk blå. Var den blå? Nej, svart. Ja. Och egentligen, jag tycker inte om när det är så mycket såna här saker på. Jag vill helst ha en slät. Men nu köpte jag bara med massa saker på. Bara, åh, jag vill inte den. Och så bara, en röd, en vinröd. En röd med matchande trosor till. Skitsnygg färg ju, faktiskt. Skär sig lite till håret med vad jag ville. Och sen, den här gillade jag. Egentligen gillade jag den inte när hon kom med den först. Men jag bara, okej, jag kan prova den då. Och den satt skitfint. Det satt skitfint på. Och så på ryggen. Alltså det här är ju så svårt att visa. Men så här ser den ut i ryggen. Det blev så snyggt. Tänk att gå med ett linne med bar rygg. Och så det här. Alltså jag har inget linne med bar rygg. Berätta priset på den där då. För är vi drygt pengar? 3940. Nej. Det står inte ens. Jo. Så det var det jag köpte faktiskt. Och så fick jag ju hjälp och hon stod där och tajtade till. Och hon var så trevlig så ja. Så jag stod där och flashade brösten för en säljare. Men nu ska vi titta på film. Eller? Ja, det tror jag.